Pontus, ta. Kör nu. Fy fan. Gjorde du ont, Pontus? Gjorde det mycket ont? Lite. Kom det snett? Kom det snett? Fy fan, det är helvetes kul. Måste jag göra. Vänta, akta dig för appendix. Ja, det är det. 25 meter. Vänta. Ska jag köra? Ja, det borde du kunna göra. Akta på dig, Pontus! Kör. Akta, Simon. Fy fan. Ja, det var coolt va?